Tjena morgon allihopa! Halloj! Kolla vad dörrarna är fula. Åh. Varför? Dem logics. Du har pilar i hela dig, gå in på FM. Det är snyggt. Snyggin. Jag som trodde att jag hade slutat hosta. Du som trodde det, ja. Mm-hmm. Men vad ska vi göra idag? Vad vi ska göra idag? Ja. Ja, eftersom vi är här så tror jag att vi ska spela lite WoW. Ja, men gud vad smart. Jag har tänkt på att det är lite rasistiskt, kolla här. Endermans är den enda svarta killen i hela spelet. Och vad gör han? Jag har en snorblock. Men det är så det ska vara, vet du. Förresten, vi har Optifine nu, som är ett mod som gör ja, det är därför jag kan zooma in på den här killen här. Mycket snyggare då. Och jag tänkte bygga en liten grusgång till oss faktiskt. Du tänkte det alltså? Men jag vill ha något till hus här. Ja, visst, vårt hus är klart. Ja, jag var inne lite i smygfusk och byggde lite. Kanske inte det snyggaste bygget, men så får det bli. Och här har vi då ett litet. Är det här vår plantage liksom? Ja, där är vår plantage. Åh, den har inte kollat till. No offense eller så, men den är skitsnygg. Vad snackar du på? Jag tycker vi bygger en plantage här. Här? Här uppe, det är mycket mer nice här uppe på land, här liksom. Okej, okay, men vi måste hugga iron och sånt. Jag har 4 iron på mig. Du har det alltså? Ja, vill ha dem. Ja, tack. Så du har ingen kobbel? Kobblestad? Nej, det har jag inte. Okej, okay, ligger väl säkert lite där inne då. Inifrån är dörrarna fula, men utifrån är dörrarna fina. Det är konstigt det där. Vi har 2 kobler. Som ni ser så är det väl lagga lite då, eller realmen. Men det stod att det ingick. Ja, det ingick på köpet. Jag levelade precis 15, du. Och jag har ingen level alls. Alltså, i och för sig, det är du som har spelat mest. Ja, och sen så har jag ju dött bara en gång och du har dött lite. Jag har dött typ 7 gånger. är det en creeper där borta? Oh, han laggar inte någonting. Visst, vi har kört på väldigt dåliga datorer. Det där. Oj, hörde du det där? Ja, jag såg till och med. Oj, så bra. Oj, där står du. Jag hugger lite kobble här nere då. Jag har inga facklor så jag vet inte om jag vågar gå på. Det finns kol som är satan där inne. Jag hade det, alltså? 34 kol på mig. Du, lillan är så himla söt. Lillan är söt. Ja, hon håller på att skaffa Team Fortress som vi spelade med mig. That's a true relationship. Det är fint. Det är fint. Fina grejer. Fina grejer. Nu kan jag skicka över mina kobbel till från andra gruvor. Till denna. Skicka över mina heirlooms och alla servrar. Det var ett litet lägg in det här nu. Okej, här kommer det. Det gör så jag kan skicka över mina heirlooms från andra servrar till denna. Åh, visst var det bra? Ja, det känner jag. Det är skitsnyggt det där. Ja, shit alltså. Det är världens, det är liksom da shit. Ja, om ni inte vet vad det var så kom det från en film som heter The Story of the Death Knight 3. 3, tror jag att det är. Ja, det är det. Den kom upp idag faktiskt. Ja! På internet. Nej, inte idag utan förra... Alltså idag när vi spelar in detta. Ja, men för tittarna blir det ju förra torsdagen. I torsdags menar du? Nej. Jo. Nej. Det här kommer vara flera veckor framåt. Ja, vet, just det. Detta är typ det 5:e avsnittet eller någonting. Så detta är ju det 5:e avsnittet. Och i förrgår spelar vi in de 4 andra avsnitten. Nej, detta är 4:e avsnittet. Är det? Ja. Ja, för jag har gjort 5 thumbnails. Ja, men det var bra. Snodde du min kol nu? Bara hälften. Vart är den andra hälften då? Den ligger där i kistan. Oj, jag är ju blind. I kistan! Nej, jag måste sluta copycatta. Ja,
Nu fick jag massa snapchats på telefonen här. Oj, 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 men det är ingen idé att kolla på dem när vi spelar in då. Absolut inte. Vad var det du håller på med? Du håller på med... Jag ska gå ner i gruvan, men först måste jag hitta gruvan. Jag vet vart gruvan ligger. Har du varit där, My Night? Nej, jag sprang in där och kollade lite. En dag. När Rambo inte och jag... Det är fett nirr ändå, alltså att... att Mojang hostar en server åt oss liksom. Ja, ja, det är ju... Det är ju dönder. Varför är det svart? Jag stämmer som... Oj. Du är rasist eller? Nej, men alltså det är sådana svarta hål. Alltså... Här är gruvan ju. Ja. Jag tror jag tar mig ner... Oj. Hej, herr skelett. Okej, jag springer ner. Nej, jag har ingen mat på mig. Jag har rotten flesh och jag har pork chops. Mm, ge mig. Säg inte att de är råa. Nej, tack gode gud. Att du är här. Vi puttar ner dem. Var inte det en tv-serie? Tack gode gud att du var här. En sån komedigrej. Jo, ta inte det understa blocket för det är... Nej, det är därför jag håller på och hugger kabel här som jag kan sätta under. Det är mörkt, jag ser typ ingenting. Okej, detta kan gå till satan. Oh, det gjorde det nästan. Close. Alltså jag har så här clear water så jag ser typ under vattnet skitbra. Nu Optifine, så kan... Optifine eller? Jag tror man kan sätta på det på Optifine. Vi gör så. Så inte vattnet försvinner utan det ligger bakom det blocket. Gud, jag hatar dig. Vadå? Vattnet försvann ju. Nej, alltså om man tar bort det där blocket som sitter där, den vänstra kabeln, så sitter den inne i väggen. Ja, okej, men då får vi ta bort den nu då. Vänta. Jag tar bort den nu. Ja, 1, 2, 3. Oi! Ska man åka på det? Jag känner att det är faktiskt väldigt nödvändigt om man vill hocka. Aj! Dör du? Ah! Ah! Dog du? Nej, jag lever, men det är typ zombies överallt här nere och det är väldigt mycket. Ah, en baby zombie. Jag ser dem inte för det är så himla mörkt. Hallå, hjälp. Ja, men jag kan kasta ner facklor till dig. Ja, du har det. Bra. Ja, men de åker ju i vattnet så är det ju lugnt. Hittar du någon iron där nere eller? Nej, jag har fullt upp med zombierna. Mitt svärd kommer gå sönder nu. Jag kommer ner då. Då får jag stå på dem med pickaxen. Ja, jag dödar baby zombie i alla fall. Då är den vanliga zombien ingen match alltså. Det kommer lite zombies bakom dig också. Gjorde det? Kan du ta dem? Ja, jag håller på. Nice! Minecraft har typ fixat surround-ljud nu. Ja, jag känner det i mina hörlurar. Fast det kanske har haft det hela tiden, jag vet inte. Inte jag heller. Kol behöver inte hacka va? Nej, oh, där hittar jag iron. Åh, ligger lava här, det är ju så... Åh, lapis! Lapis? Lapis! Men du har ingen iron. Ja, men man kan hacka den med sten. Kan man? Mm. So I did. Wow, shit. Jag kommer dö, Johan. Eller nej, vänta. Skeleton sköt på spindeln, men jag dödade han ändå. Det finns iron där och det finns iron här. Jag vill ha färdigt lasulin bara. Nej, jag bara skojar. Jag dog inte alls. Jag fick bara sån panik så jag sa det. Jag förstår dig. Ja. Vadå, så... Visst, Alex prövade på Escape. Ja, jag prövade på Escape och... Wow. Jag fick nästan hjärtattack. Den är, alltså det ser jättefånigt ut. Liksom, ja. Om man kollar på PewDiePie typ när han spelar, man bara höll lol, det här var ju inte läskigt alls. Men spelar man själv... Åh, oh, guld! Ja, ah, ja, ah, fortsätt. Så blir man rädd. Spelar man själv så blir man rädd. Ja, man blir... Eller jag blev rädd och det blev Alex också. Så jag blev jävligt rädd, ska du veta. Och jag menar, jag kunde inte kontrollera att jag bara... Jag kunde brunst i älgko typ. Hur mycket iron har du på dig nu? Jag har 12 än så länge. Men det finns ännu mer här borta. Jag har 3 ton. 3 ton? 3 ton? Ja, 13. Okej. Nu har jag 14, 15, 16, 17. Du är typ 13 år så vi kan säga att, att du har 13 stycken för dig. Vadå 13? In your mind, ja. Lämna aldrig ut din ålder på internet. Nej, för det kan orsaka pedofil. Men du vet om i alla fall att du inte är 13.
Nej, nu vet de att vi inte är 13. Vi yngre. Ja, vi är yngre än 13. Vi är 9 år just nu. Ännu mer guld. Ja, exakt. 9 år är vi. Är det mer lapis? Ja, ah, 2 creepers. Ska jag försöka ta dem. Det är därför vi har såna. Ja, ah, mer lapis. Oj, det där var en smäll. Det var jag. Jag hör liksom i grottan hur det bara ekar sig bara dum. Jag hittar lapis. Jag hittar också lapis. Vad ska man med lapis till förutom att bygga lapisblock? Man kan färga glas. Ja, det kan man, fast det är lite ovärt. Nej, det är snyggt. Jag har ingen dirt, så jag kan inte bygga så här pelare upp. Mår du inte kubel? Jo, men jag vill inte slösa på det. Men man kan inte hacka... Oh, vad dum jag var där. Jag bara, kan man hacka guld med stenpickaxe? Jag blir tyst här. Fast jag hackar aldrig liksom, så jag var pro. Om man är inne på Facebook och man trycker på L och man ser en bild, vad händer då? Man likar den. Bro, såg du en sån bild och testa klicka på L och se vad som händer? Nej, men typ så här. If you're watching your crush bikini photos on Facebook, press L to increase the resolution. Benchmarking, så var det den röda advice mallard, så jag tänkte liksom okej, det är nog bäst att passa sig lite. Vet du hur mycket iron jag har nu? Nej, hur mycket har du? Jag har så här mycket jag kan. Nej, jag orkar inte placera ut dem. Jag har 26 stycken. Hör du också den här zombien? Ja, han är större. Åh, en ender. Vadå? Men gå inte på honom. Han kommer bara slå dig i huvudet och du dör du. Ja, men jag hörde han bara. Goodbye to the people who loved me. Goodbye to the people who hated on me. Har du hört den? Han är så dålig, va? Inte för att vara sån, men ursäkta mig, men det där, han sjunger inte så fint faktiskt. Det roligaste av allt är att han sjunger med autotune och han failar på det. Ja, men det han Oj. Vill ju låta som en rapkändis typ. Och så har du sett hans moves också när han står och dansar. Oh. Hey, jag blev beskjuten här uppe. Vi kan länka den videon. Hur mycket iron lossade vi där? Alltså de försvann inte. Nej. Jag blev skjuten så jag föll ner, det var det. Jag ser dig. Det är natt ute så... Hade du en iron pick på dig? Nej, jag kan göra den nu. För jag plockar... Jaha, det var en sten, okej. Jag tar din XP då. Plocka upp all min skit där. Jag hade inte så mycket viktigt. Eller jo, facklor, men de kan jag få av dig sen, eller? Ja, jag behöver dem nu, så... Får jag göra ett ironsvärd? Mm, gör det. Jag har 52 iron på mig nu, så... Vi kan slösa lite. Ja... Nu är det gjort, alltså, liksom. Jag vågar inte riktigt gå ut här. För det är Enderman och det är en spindel som hoppar vid dörren som påminner om typ Krilles hund. Nej. Jag är på väg upp nu, så du får komma och möta mig. Det är typ 3 Endermans, det är 4 zombies, det är massa skelett. Aj! Han slog mig genom dörren. Jag går ner till Grisus Maximus och gömmer mig där, jag är lite rädd. Ja, men du kommer få hjälpa mig här nu, för nu har jag alla... Maxi plus? Va? Vad sa du jag skulle hjälpa dig med? Jag har alla grejer på mig nu. Ja, ska jag komma? Var är du? Jag är på väg uppåt. Jag springer! Jag ska vara räddaren i nörden. Jag ser huset, jag springer. Jag ser ditt namn. Ja, bakom dig, det är zombies. Ah, det är skelett och det är spring, folk. Spring bara. Det är potatis, jag ska döda zombien. Halleluja. Ah, damn legs. Oh, jag skelettet. Ja, alltså skeletten är de värsta. Ja, oh, faktiskt. Jag hatar det här. Det är nog de, alltså det är de absolut värsta. Mm-hmm. Jag gillar verkligen inte skeletten, de är så sjukt jobbiga. Så nu har vi 50... Hört mig gnälla om skelett. Zombies är de mest okej. Okay. Ja, för de är så himla lätta och döda och springa ifrån. Endermans är sådär. Ej, det är skelett på vägen i huset. Men det var jag som dörde. Skelett. Bra Sverige. Vänta. Ah, jag hör en Enderman som kollar på mig. Spring. Spring lille vännen. Sov. Vad fan? Ja, jag vet. Det är en spindel här. Slå honom. Så. Spring. Ja, det kommer en zombie. Spring in. Lägg dig. Sov. Ja, vad fan? Han är här. Oj, jävlar vad zombies det kommer nu. Oj,
the village. Oh, hjälp, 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 men stäng inte ute mig. Shit, det är fyra pers. Jag vet, jag håller på. Det är ännu fler villager zombies bakom huset. Nej. Så att mina grejer ligger här. Oh. Rock'n'rollen. Får jag bara sova först? Ja. Det här var ett rätt tråkigt avsnitt. Vi lämnar dörren öppen. Nej, vi hittar ju iron, så det var inte så tråkigt. Ja. Men då ska jag ställa mig och äta den här porkshoppen. Och kolla mot dig. Linnea kollar kontrollen och hon bara, vad betyder MV? Eller M-wheel down? Fattar inte. M-wheel down. Ja. Mouse wheel down. Ja, jag sa det till när bara scrollar ner. Eller, ja, det är ner. Ja, det är ju det. Vänta lite. Hon sitter och spelar TF2. Jag nej, med. Det är ett annat sätt. Du tryckte på siffror. På siffrorna. Ja, men du? Ja, nu ska vi se godnatt, håller jag på att se. Ja, men du kliar dig i huvudet. Ja, men jag tycker att vi är klara för det här avsnittet, så. Ja, jag står här och kliar mig i huvudet med svärdet. Okej. Hej då! Hej då! Jag ska pausa då, men fraps, paus, nu. Detta avsnitt är tillbaks. Så kommer tillbaks på bild. Det gör vi. Så får jag vinka hej då.